Ja, då kör vi igång. Hej och välkomna allihopa. Jag heter Josefin Eklund och jag jobbar på Länsstyrelsen i Örebro län. Och vi har bjudit in till det här webbinariet om hur vi betalar i framtiden eftersom den här veckan är All Digital Week där vi i hela Europa faktiskt har olika aktiviteter för att öka den digitala kompetensen. Och två, så är det ju så också att länsstyrelserna har ett regeringsuppdrag att kartlägga och rapportera om tillgängligheten till grundläggande betaltjänster. Alltså att vi kan betala och ta ut kontanter till exempel. Och i uppdraget så har vi också viss möjlighet att göra olika informationsinsatser. Och idag så kommer Joakim Samuelsson från företaget Crunchfish att berätta om hur det skulle kunna fungera att betala i framtiden. Så jag lämnar över till dig Joakim så får du presentera dig själv och vad det är för lösning på digitala kontanter som ni har. Ja, precis. Tack så mycket Josefin. Jätteroligt att vara här. Vi pratar normalt engelska, så det ska vara väldigt roligt att faktiskt få göra en presentation på sitt modersmål. Vi är väldigt aktiva på den indiska marknaden, men så också i Sverige. Men i och med att i den här tekniska världen så är det nästan lättare att prata engelska. Men idag ska vi göra det på svenska. Och alla ni som är med ni är mutade allihopa, för det här är ett webbinarie, men däremot så får ni gärna ställa frågor. Och då har Josefin lovat att försöka hitta de frågorna och ställa dem under resans gång. Det är bara välkommet. Så ställ frågan i chatten och ska jag försöka bemöta det om jag kan. Hur vi kommer betala i framtiden. Ja, spännande ämne. Och det är ett av de ämnena som det här bolaget som jag representerar sysslar med. Vi hade ju Linda här i onsdags som pratade om hur vi kan rädda maten genom att man låter konsumenter få en belöning i kassan. Den föreläsningen ligger uppe och den kan ni titta på. Annars har det här bolaget från början sysslat väldigt mycket med geststyrning, alltså hur man hjälp med handgester kan styra elektronik. Men de sista åren har vi ramlat in på det här området också, betalning. För det är ett väldigt, väldigt spännande område och hela världen är i ganska snabb omvälvning. Jag ordnade en webbinarieserie för i höstas som hette Statens roll på den då svenska digitalmarknaden. Alltså vilken roll ska staten spela? Och då vet jag att vi hade med han som är VD för Mastercard och han sa att det har hänt mer under de sista 5 åren än vad det har hänt i de första 45 i historien då om digital betalning. Så att det går väldigt, väldigt fort. Och jag ska ju till och med då i den här kontexten försöka göra en framtidsspaning. För vi själva sitter med teknologi i det här området som vi talar med marknaden just nu om att det här skulle kunna vara väldigt spännande för den resan som vi står inför. För att vi är i en resa där väldigt, väldigt, väldigt mycket håller på att gå mot det digitala hållet. Då ska man ju samtidigt veta liksom att vi har, jag ska byta skärm här. Det gick inte riktigt så bra. Det gör man där nere så. Där har vi den. Samtidigt så är det ju det. Cash is king, brukar man säga. Brukar man kanske inte mena på att kontanter är i sig, men det här uttrycket kommer väl snarare om att man tittar på bolag så har man för lite kontanter så är det lätt att bolaget går överstyr. Så det är väl lite där uttrycket egentligen kommer ifrån. Men jag gillar uttrycket cash is king för att kontanter är ett fantastiskt betalmedel, helt unikt. Om man jämför med alla de andra då digitala betalsätten som har kommit fram. För någonting som alla de har gemensamt är ju att man är beroende av nätet. Vi har blivit extremt sårbara i vårt land. Eftersom nätet måste fungera och vissa då tjänster i nätet, för annars så funkar det inte. Medan kontanter är ju då lite helt tvärtom, att de funkar ju ändå. Med kontanter kan du vara privat och det
borde vara en medborgerlig rättighet också, att inte du, allting ska spåras. Jag vet, före pandemin så i Tyskland, där man är väldigt känslig för det här med digital spårbarhet, så var 70% av betalningarna i handeln i Tyskland med kontanter. Och det är mycket för spårbarheten, att man inte gillade det. Här i Sverige så har ju kontanter nu sjunkit så lågt så att det är under 10% i betalningar i handeln. Så mindre än 10% av transaktionerna är kontantbetalning. Och det är väldigt få som kanske ens har kontanter längre. Men då försvinner kontanterna, så försvinner ju den här möjligheten att faktiskt att vara privat. Kontanten är också någonting som, utan att man fipplar med någonting, så fort man har lämnat över någonting, så man behöver inte fippla med några grunkor eller mobiler eller någonting, utan då man har betalt omedelbart. Har ju också då kontanterna den egenskapen. Så att på ett sätt så, jag vet inte om ni har sett Björn Eriksson, han har varit med i några sådana, den gamla rikspolischef, han har väl varit, men han är väl Riksidrottsförbundet. Men han är också, tror jag, ordförande för kontantupproret. Och man känner ju det, att kontanter måste på något sätt vara kvar. Och han pratar just om tre saker. Han pratar om sårbarheten i vårt samhälle. För det är en farlig situation, speciellt i Sverige, där det har gått så långt så vi har så lite nu kontanter i omlopp. De flesta har ju inte kontanter i plånboken längre. Och vi, till och med Riksbanken själva, pratar om att om några år så kanske kontanterna är helt borta. Det är vi i Sverige och Norge som ligger lite i framkant här och gör det blir mindre och mindre digitalt. Eller mindre och mindre kontanter. Och det beror ju på att det är så enormt smidigt att betala digitalt. Jag själv jobbar på Ericsson tidigare. Det är länge sedan i och för sig, va? Men vi lever i Ericsson-land där den digitala infrastrukturen är riktigt, riktigt bra. Och det har gjort att det är smidigt att betala digitalt, och då har många gjort det. Och därav har det blivit så. Men Björn Eriksson pratar också om integriteten. Det är ju det här med det att man ska man inte kunna vara privat när man betalar. Det är också viktigt. Och sen så pratar han om inkluderingen. För att jag har en pappa som jag ska hämta. Han har varit tills opereras för han bröt lårbenshalsen. Han fixar inte mobilbetalning. Utan han kör kontanter. Och vad ska hända med honom när kontanterna försvinner? Och hur skickar man sin 5-åriga dotter och köpa lördagsgodis om inte man kan ge henne pengar? Hur gör man med sådana saker? Så det är en viktig sak som Björn Eriksson tar upp, med inkludering, med sårbarhet och det här med, ska man inte kunna få vara privat egentligen? Men det som händer, det här är en bild från Malmö i en restaurang, och ni ser ju där i mitten att vi är en kontantfri verksamhet. För vi har avtalsfrihet i landet, att varje handlare kan själv bestämma vilka betalmedel man är beredd att ta emot. Och det som händer i handeln är att många väljer att säga att vi vill inte ha kontanthantering längre. För även om man kan tycka att det är gratis om man är konsument, så kostar det en hel del för handeln att göra det. Och ju mindre folk använder kontanter så blir den hanteringen bara dyrare och dyrare. Så finns det rånrisk och alla sådana saker med kontanter. Så att en hel del verksamheter väljer nu då, när vi andra då, vi som är konsumenter, är så digitala, så väljer man att ge upp detta. Och det räcker, man sätter egentligen en skylt. Så har man då talat om att sin verksamhet är kontantfri. Och så kan man vara det. Och att det blir så, det är ju att lite vi konsumenter som driver det. Det är ju inte någon som har sagt att det inte ska vara kontanter, utan vi tycker det är smidigt att hantera det digitalt, helt enkelt. Men det jobbiga för just i den här situationen, speciellt för Sverige, där vi är lite i framkant. Vi är de som använder kontanter minst tillsammans med norrmännen då. Det är att vi är i en situation då där vi har gjort oss beroende av nätet när vi betalar. Och det är olyckligt att vi har det så. Att nätet måste liksom vara där. För att betala är en sån... Det är verkligen infrastruktur i ett land. Att kan vi inte betala, ja, men det är lite som att nu, det är som att elen slutar fungera, eller vår värmeförsörjning, eller vad det nu kan, fjärrvärmen eller vad som helst. Det här måste bara fungera i ett land, för annars så blir det kaos ganska snart. Så att det är därför Riksbanken tittar på projektet om, ska vi införa nu då en digital e-krona istället, eller en e-krona, en elektronisk krona.
nu när folk inte riktigt vill använda de vanliga kontanterna längre. Men vi har ett problem med den här. Varför är vi beroende av nätet? Och frågan är om man måste vara beroende av nätet när man är digital. Och det är någonting som vi då i vårt bolag har ifrågasatt. För att det här med att vara beroende av nätet, det har vi inte varit i alla tider. Utan kanske bara i 10 år. Swish kom 2012. De lanserades på den här magiska dagen 12-12-12. Den 12 december 2012. Då såg Swish dagens ljus. Och det var ju en fantastisk tjänst då som var möjlighet att du kunde betala person till person. Sen har de lagt till att man kan betala i e-handel och man kan betala också liksom då till företag med sådana här 123-nummer. Så Swish. Och Swish är en tjänst som är helt beroende av nätet. För de har ju då att du måste hela tiden godkänna betalning med BankID. Och det är en tjänst som ligger i nätet. Och sen ligger ju då Swish-backen i nätet. Och sen har du en bankserver som ligger i nätet. Och det är en hel del. Det är ett lapptäcke av tjänster i nätet. Och sen så måste du ha access till nätet. Men även kortvärlden är väldigt digital. Jag tror det var väl 2014. Då börjar man med ett nytt paradigm inom kortvärlden. Det är det som han, Erik Guttwasser, pratade om, tror jag, när han sa att de sista 5 åren har vi ändrats mer än någonsin tidigare. Utan det hela, det heter att man har tokeniserat korten. Det är inte bara de här kortnumret som är printade på de här stansade korten, plastkorten. Ni kommer ihåg, man brukade syssla med karbonpapper för att liksom få numret. Och då var det ju inte speciellt digitalt egentligen tidigare på det sättet. Men det gör man ju inte längre. Utan nu är det mycket mer digitalt, och för att öka säkerheten så har man maskerat numret med tokens, kan man säga. Och det har också bara varit liksom sen 2014-2015, hela den eran. Och då blir vi mer och mer beroende av nätet. Men jag vet ju att vi har ju betalat i tusentals år, vi människor emellan, när vi möts. Och det har ju alltid funkat utan nätet. Så varför har vi målat in oss i detta hörnet? Och det är lite det som vi i Crunchfish har tagit fasta på. Kan vi erbjuda en form av kontantbetalning, men att den är då digital istället, utan att vara beroende av nätet? Det är den frågan vi har sökt lösa. Och det här är viktigt. Här är lite exempel då. Dagens värld då, den online-världen, så det som är det stora idag i Sverige, det är ju kortbetalningar. Jag sa att det var under 10% är kontanter, och jag skulle nog säga att 85% kanske är kortbetalningar idag. Det är ju då att ni betalar med kort, Visa, Mastercard, American Express här som exempel. Och det är att när ni stoppar in ett kort då, för kortet i sig är ju inte online. Det är ju om ni har det som ett plastkort. Det kan ju inte vara mer offline. Det har ingen, den pratar inte med någon. Men den har möjlighet när man blippar kortet eller när man stoppar in det i kortterminalen. Så kan den kommunicera din identitet egentligen då till kortterminalen. Men sen sker det en check. För det kortnumret du har där, det går upp i nätet och tittar på ditt konto. Har du tillräckligt mycket pengar för att göra den transaktionen du försöker göra? I så fall så får kortterminalen tillbaka ett godkännande av den här betalningen. Så det är där det sker. Men så finns det också då många mobila lösningar. Det är många som har digitaliserat korten. Och det kan vara kopplat till vilken telefon du har. Om du har en Apple Pay, då är det är en tjänst då där du lägger in en korttjänst i då Apple Pay. Så det använder både kort kan man säga, infrastrukturen, men det ligger på mobilen. På Android-telefoner så är Google Pay samma sak, eller så om du har en Samsung-telefon så har de Samsung Pay. Swish har jag pratat om, och det är ju då det går inte alls på korträlsen, utan det brukar kallas för realtidsbetalningar. Att man i det ögonblicket som du signar av att du skickar 100 kronor till din mamma, i samma ögonblick som din mamma får de pengarna, i samma ögonblick dras pengarna från ditt konto. Så det finns mindre risk i det systemet. Det finns ingen som väntar på några pengar någonstans, utan det går omedelbart. Det brukar kallas för realtidsbetalningar. Och Swish är ett alldeles lysande exempel i Europa. Jag var på en Swish-dragning här för, det var väl ett år sedan, där de var stolta att de hade kommit upp till 1 miljard betalningar. Hade Swish gjort då sedan starten 2012.
Och det som förvånade mig var när de berättade att det är lika många betalningar som alla andra realtidstjänster i hela Europa har gjort tillsammans. Så Swish är en jätte när det gäller europeisk realtidsbetalning. Nu vet jag att de har gått över 2 miljarder, för att det gick mycket snabbare att nå till nästa miljard än den första. Men Swish ångar på, men det kommer också andra sidan andra. I Norge har man ett motsvarighet som heter Vips, och i Danmark så heter det Mobile Pay, och det finns andra tjänster. Men Swish var tidiga och är på en europeisk mått en väldigt stor. Jag har skrivit Skånetrafiken här. Ni hör ju lite på min dialekt att jag är från Skåne, men det är att det finns väldigt många appar också. Jag försökte bara exemplifiera. Och Skånetrafiken har ju nu gått över till att man kan ju lägga in ett mobil eller ett kort, ett kreditkort eller ett vanligt debitkort i appen egentligen. Och så kan man betala med det när man reser. Så att kortvärlden smyger sig in i väldigt många sådana. Det brukar kallas för host card emulation, att man emulerar kortet då i en appmiljö. Och Skånetrafiken är alldeles utmärkt exempel på det. Men det finns hur många sådana exempel som helst. Men detta är, skulle jag vilja säga, de huvudsakliga betalsätten som vi ser idag. Och det vi i Crunchfish kommer till, det är att vi kan få då en mobil betaltjänst, som till exempel Swish. Eller, skulle jag vilja säga, Apple Pay, Google Pay och Samsung Pay, eller Skånetrafiken, att även funka i en kontext där du är helt offline, där du inte är beroende av nätet. Så då är vi nere på den nedre halvan här då, att du kan betala där. Men vi har även löst att du kan vara helt offline och använda ett kort. Det skulle fungera så att i din mobil då, även om du inte har uppkoppling, så kan du bara blippa mot din mobil och så laddar du kanske din dotters 4-åriga dotter med 10 kronor för att hon kan gå och köpa lördagsgodis. Det finns sådana kontantkort redan idag, och de skulle ju funka för en, skulle jag vilja säga, en 4-åring idag. Men de kräver då att mobilen är uppkopplad. Så att det går att ordna sådana. Jag ser att om kontanterna försvinner, så är det det jag kommer behöva hjälpa min pappa med, som jag ser det. Att han kan få ett kontantkort egentligen, som det blir lättare att sköta. Så kortmiljön är, kan man säga, ett snäpp, tror jag, enklare att hantera än att då kanske använda mobila betaltjänster. Men många växer ju upp nu och gillar ju inte att ha massa kort, utan tycker det är jättesmidigt att betala med mobilen. Och då är du i den mer då högra delen av den här bilden. Och det vi levererar är möjligheten att kunna göra detta fast du är helt offline. Drew här, som jobbar för oss, det är han som står till höger. Han är ju här i Indien och då betalar i en vanlig grönsakshandel här. Det är det han försöker exemplifiera. Och det vi tillför, det är det som står längst upp till vänster. Vi tillför en, nu blir det lite både svengelska, vi brukar säga på engelska, en digital cash wallet. Jag skulle kunna säga då en digital kontantplånbok på svenska, men jag valde att behålla ordet digital cash. Men en digital kontantplånbok eller en digital cash wallet, det är det vi tillför, som är en funktion som lever antingen på ett kort tillsammans med kanske en Mastercard-funktion eller en Visa-funktion, eller tillsammans med Swish. Vi ser inte oss själva i dagsläget som en egen betaltjänst, utan vi ser att vi kompletterar antingen en korttjänst på ett plastkort eller i en mobil med funktionalitet då som gör att det här kan fungera även offline. Och varför är det viktigt? Jo, det här är från vår finansinspektion. Det kom en pressrelease här, som ni ser här, den 25 februari. Där de just talar om Swish som en väldigt viktig del av det svenska betalsystemet. Och de har uppmärksammat att det förekommer lite för ofta störningar i tjänsten, och det påverkar vårt samhälle. Och det här är liksom då, det är en samhällsbärande tjänst idag, Swish. Och därför så kallar Finansinspektionen bankerna som äger Swish och sköter distributionen, och det är deras servrar som är med i det här flödet. Funkar till exempel inte Nordeas server, så slås Nordea-kunderna ut liksom. Och vissa av de här, väldigt många, om det är en stor bank, så är det väldigt många, då kan man säga att Swish inte funkar, för det är väldigt många då, varken från eller till den banken, betalningar kommer inte funka. Och då
ni har ofta sett det kanske i Aftonbladet, det kommer på banner, att nu ligger Swish nere. Och det kan störa ganska mycket, för att folk har inte kontanter. Det finns idrottsturneringar som jag vet anordnas och de tänkte bara ta Swish-betalningar. Och så den helgen låg Swish nere och det helt plötsligt försvann hela årets intjäning som de skulle tjäna på den idrottsturneringen. Så att vi blir väldigt, väldigt sårbara. Och det mötet var, jag har inte hört någonting från det, men det mötet var här i förra fredagen. Där bankerna fick just diskutera med Finansinspektionen om vad ska ni göra åt saken? För det här är... Det är Finansinspektionens roll att säkra ett säkert säker finansmarknad och en stabilitet. Och därav kallades bankerna till möte. Som jag vet inte om ni känner till, men vi lämnade faktiskt in en ansökan. Post- och telestyrelsen utlyste en tävling, eller de gör det faktiskt varje år, en tävling med lite olika teman. Och de utlyste en tävling om hur man kunde se till att digitaliseringen av betalningar fungerar för fler människor i samhället. Och vi har gjort ett gemensamt tävlingsbidrag tillsammans med Swish, där vi just då tänker att i Swish så har du då vår teknologi i form av vår digital cash plånbok då. Och här visar jag bara lite enkelt exempel på att du, det här är inga bilder som du som swishar ut idag, men det är lite tänkt som vi ville exemplifiera detta för i tävlingen. Men att du har från början då inga pengar alls till vänster, men du väljer att ett valfritt belopp, 300 kronor, och säger ladda. Och i det läget så måste du då på något sätt komma åt de här 300 kronorna, och det är dina egna pengar egentligen som du kommer åt. Och då i det läget så godkänner du det med BankID, precis som du skulle gjort en betalning. Man kan nästan se det som du betalar dig själv. Du låser upp de här pengarna. Och sen har du då de här 300 kronorna på din plånbok. Ett annat sätt, en annan sätt som vi har tänkt på, det är att det skulle vara rätt trevligt att varje gång du är uppkopplad, som du kanske är hemma eller vad du nu är, så vet du att jag vill alltid ha 500 kronor i min plånbok. Du behöver inte gå då till bankomaten, utan då jobbar du med det som det står ju med här, automatisk påfyllning. Så det här är ett exempel på att du just nu har du 300 kronor i din plånbok, och sen så skulle du kunna i bild 2 här skriva ett lägsta och ett högsta saldo. Alltså hur mycket vill du ha i din plånbok? Och just då godkänna för att du vill att varje gång du har ett lägre belopp och du är uppkopplad till nätet, så kommer du då kunna fylla på. För då har du de här då i det här läget då 500 kronor tillgängligt för betalningar. Fördel med detta är liksom att vi skulle kunna då möjliggöra väldigt snabba betalningar i Swish. Swish är ju, de vet jag, väldigt stolta för att de är ett väldigt säker betaltjänst, och det är i varje steg så ska du godkänna med BankID, och det bygger mycket av deras säkerhet på. Men här skulle man kunna tänka sig att man har ett sätt att logga in i sin plånbok, och sen därifrån så har man möjlighet att kunna kanske bara blippa sin mobil och därigenom betala och göra mycket, mycket snabbare betalningar. Och det kan vara liksom också då, till exempel på bussen när du går på den, så bara blippar du ett lägre belopp, eller så du får en snabbare egentligen betalning än att i varje steg behöva göra bankgirobetalningar. Men här är du laddad och du har då den möjlighet att betala. Jag tänker lite också som ibland om ni tänker, ni har vatten, ni bor alla i hus eller lägenheter, och ibland så ringer Vattenverket och säger att nu kommer vi stänga av vattnet här för 2 timmar. Så se till att tappa upp vatten om du är hemma, så att du har vatten. Och det skulle Swish också kunna göra. För de gör maintenance kanske någon, jag vet inte om det är varje månad, eller, och gör dem ofta på natten, men det finns betalningar på udda tider också. Det kan vara en auktion som många är med på, som är på nätet, eller det är en konsert som ska man måste betala för att komma med till biljetter i USA eller vad som helst. Och då, så de kan inte riktigt förutsäga när flödet kommer av betalningar. Men om du då hade bara kunnat säga till folk att du fyll på, så skapar du den möjligheten att du kan ha då en viss försäkring att du kommer kunna klara dig. Här har vi ett exempel liksom hur det går till då att swisha från en digital plånbok till en annan. Det är en person då som vill skicka
skickat 200 kronor det här exemplet. Och i det i första bilderna saknar täckning. Godkänner den betalningen, skapar en betalning, och i det läget så skapas också, det är så vi tänker att man skulle kunna ha, att man skapar en dynamisk QR-kod. Det är samma som ni ibland kan se på kassaapparater som du kan scanna in, och den innehåller både vem som ska få betalt och även då beloppet. Och sen så förs den in då i din plånbok när, den, det, när, när du har gjort den då betalningen. Sker det i en handelsmiljö här mellan en handlare, så då har vi då längst till vänster, där är det en handlare som vill ha betalt 126 kronor. Skapar en sån här då dynamisk QR-kod som just talar om att det är jag som vill ha betalt. Det är det som, det är dit betalningen ska gå, och det här är beloppet. Och sen kunden då, återigen, har inte täckning, saknar täckning, men tar då de här 126 kronorna från sin plånbok. När de godkänner den betalningen så skapas på kundens mobil också, precis som handlaren hade sin QR-kod, så skapar kunden en betalning som säger att här är min betalning. Och sen det ni ser här i den fjärde rutan här, då är det handlaren som skannar kundens mobil. Och ni vet, när man gjort en Swish-betalning så brukar man ibland visa att ja, men kolla här, det bubblar i min skärm. Det är lite på den skärmen som bekräftar betalningen som den här QR-koden skulle kunna uppstå. Och den innehåller datat för själva betalningen i sig. Och den skannas då av handlaren tillbaka, och i det läget har handlaren fått den här då betalningen. Denna överföringen mellan kund och handlare skulle kunna ske på andra sätt än en sån här scanning av QR-koder. Men det är ett sätt som är, ja, passar rätt bra i Swish-flödet, eftersom Swish är ju de verkligen som har gjort QR-kodsbetalningar, eller QR-kodsanvändningen, ganska populärt igen i Sverige. Det var ju nästan helt, det är ju en teknologi som har funnits säkert i 20 år, men ingen använder direkt. Men Swish gjorde det populärt, skulle jag vilja säga, bara för några år sedan. Så det här är ett sätt att överföra information. Och här till, längst till höger har då handlaren fått över, då har de fått den här betalningen. Den är då, handlaren kan nog känna sig trygg i att jag kommer få betalt på mitt konto. Pengarna inte flyttar den på kontot. Det allt som har hänt är att den här kunden då har debiterat det här saldot som kunden här, om ni tittar i andra bilden, hade 500 kronor. Har tagit 126 kronor från det. Och sen finns det liksom en överföring till handlaren. Och handlaren har nu, kan man säga, en digitalt signerad betalning som gör att handlaren kan släppa kunden med varorna. Och sen är steg två, det ögonblick när handlaren blir uppkopplad, då flyttas pengarna mellan kontot. Men det är just det här att det ska ske i två steg. Och det är det som Crunchfish, vår digital cash wallet då, kan komplettera alla typer av betallösningar. Swish är bara en. Och det ni ser till vänster, det är det som är vår uppfinning. Att man delar betalprocessen i två steg. För att i själva betalögonblicket, det är ett väldigt tidskritiskt ögonblick där allting måste ske snabbt och det ska ske effektivt. Och då är det olyckligt att vara nätberoende i det steget. Så att om du kan dela på betalprocessen i två steg, så att du på ett säkert sätt kan känna dig trygg som betalmottagare, att du kommer få betalt, och se det som ett komplett steg. Du är liksom, du är hemma, du litar på, du kommer få betalt. Sen är nästa steg, det här med att flytta pengar mellan konton. Ja, det är mer en affär mellan då handlaren eller då mottagaren och sin betaltjänst. Eller då betalaren och sin betaltjänst. För i vår teknologi här så tänker vi att båda har en kopia på den här transaktionen. Så det kan vara handlaren som skickar upp transaktionen. För den är ju intresserad att få betalt. Men det är också så att så fort betalaren kopplar upp sig, så kommer även den transaktionen att skickas upp. Samma transaktion. Och sen blir det att det är bara en gång naturligtvis man debiterar kunden, och det är bara en gång man krediterar handlaren på sitt konto. Men kunden måste koppla upp sig med jämna mellanrum för att fylla på sin digitala cashplånbok eller överhuvudtaget när man går online. Så det här är ett system där båda parter
skickar upp samma transaktion. Och det är lite en av unikiteterna med vår teknologi. För att när man har online-system så är det alltid den ena eller den andra. Vi tog det exempel när du kommer med ditt plastkort, så är det ju kortterminalen som pratar med molnet egentligen och kollar att du har pengar, och sen så dras pengar från dig till handlaren. I en Swish-betalning är det vanligt att du skannar kanske en QR-kod av handlaren, och därigenom har du informationen, och sen är det du, som det kallas för, du gör en push-betalning. Du puttar pengar från ditt konto till mottagarens konto. Och det är den andra vägen. Men i vårt fall, och det vi har som unikitet, det är att den typen av betalningar vi gör, där kan detta komma från båda håll. Och sen håller man reda på uppe då i molnet på vem som, att man bara gör debiteringen en gång. Men det finns ett då, om ni ser det här i molnet då, vilken betallösning som helst. Det kan vara över kort, det kan vara inom ICA-banken, och det kan vara i Swish, eller det kan vara med en kryptolösning eller då för riksbanksvaluta. Men vi tänker oss att det finns ett dedikerat digital cash-konto. Så att det du har i din digitala plånbok, för varje sån plånbok du har offline, på ett kort eller i en mobil, så finns det ett dedikerat digital cash-konto i molnet som korresponderar med den digital cash-plånboken. Och där ser man all historik som har hänt, och det beloppet som står på digital cash-kontot, det finns i din plånbok också. Sen är det ett spärrat konto, och det måste vara spärrat, för att det är det kontot som debiteras när du springer runt och använder dina pengar. Du får liksom inte ta ut pengar från något annat ställe. Har du väl flyttat dem till det här digital cash-kontot i molnet, så får du inte ta ut det. För då finns ju inte pengarna kvar den dagen när de här transaktionerna som du har på din device, när det ska lösas in. Så de får inte flyttas på. Om inte du gör det från din digitala cash-plånbok, och det gör du när du är online, då kan du flytta dem hur du vill. Men lösningen är, vi gör något liknande som en kortbetalning egentligen. Att vi skapar en digitalt signerad betalning från den här digital cash-plånboken. Och den kan då i ett offline-läge godkännas av handlaren. Sen kan båda parterna då skicka upp den för det här steg två, att flytta pengar mellan konton. I korta dagar är det så det fungerar. Det vi blev väldigt glada för vi har patentsökt detta, och vi är ju egentligen från, vi är lite tekniska personer kan man väl säga på Crunchfish, men vi var glada när Visa, och det var väl mer eller mindre Visa som uppfann digital betalning. De kom med ett papper här i mitten av december där de sa, varför gör vi inte det så här? Och speciellt då för central bank digital currency, alltså Riksbanks digitala valutor. Varför delar vi inte upp det i två steg? Att vi gör, precis som jag säger, en offline-betalning först och får ett godkännande där. Och sen i steg två så gör vi en förflyttning mellan konton. För gör man det på det sättet så löser man alla problemen. Och det här är ett väldigt detaljerat papper, och det börjar få eko. Och vi var väldigt glada eftersom det är vi som har patentsäkt lösningen. Det visste inte Visa om. Men Visa är fortfarande väldigt aktiva och pratar om den här arkitekturen. Och vi håller med till 100%. För det gäller att göra det här betalögonblicket mer robust. Och det gör du genom den här då arkitekturen. Det fina med den här arkitekturen också, det är, nu har vi Drew här, han står här och betalar med Swish mot Skånetrafiken till vänster. Nu är det bara liksom fake, men han skulle kunna ha gjort det. Men han står också i Indien hos den här grönsakshandlaren. För vi, med den här tekniken, så är det egentligen inte svårare för oss att få betaltjänst som till exempel Swish eller vilken som helst att funka även mellan olika länder med olika valutor. För har vi bara en valutatabell i Swish-appen, så skulle man kunna betala även i Indien med Swish-appen. Det är inte svårare för en indisk handlare att lita på en betalning från en svensk då, betaltjänst. Det är det som är cross-service. Men till och med i ett annat land. För att det handlar om att i ett offline-läge kunna lita på betaltjänsten och att man har de rätta strukturerna för det.
Och det, så det är inte svårare att få en grönsakshandlare på Sergels torg och lita på detta än en grönsakshandlare i Indien egentligen. Och det öppnar upp för en fantastisk möjlighet att koppla samman betaltjänster som ingen har sett tidigare i världen. Och vi kan nog naturligtvis också göra mellan valutor. Så det är en enorm fördel som kommer av den här då tvåstegshierarkin som vi och Visa pratar om. Jag tänkte gå över innan jag slutar och prata lite om riksbanksvaluta. För det är någonting här. Kontanterna, det inser Riksbanken att vi har ju varit med här och gett ut kontanter i 100 år och varit de enda som får ge ut kontanter. Och de är inte så moderna längre. Folk vill inte använda dem, så vi måste modernisera. Och det här uttrycket cash is dead, long live cash, det är ju lite man brukar säga när konungen är död, länge leve konungen. Att det blir en succession, det kommer någonting annat. Och jag tror det är absolut på gång. I hela världen så tittar folk på hur kan vi modernisera kontanter. I Sverige så måste vi göra det snabbt för att våra kontanter är på snabb väg ut. Men många andra länder tittar på detta också, överallt. Kina har ju kommit ganska långt och börjat prata om det digital yuan, då, deras valuta, som en världsvaluta. Och det skrämmer upp alla möjliga. Indierna och amerikanerna och Europa också. Att Kina får inte ta över detta området också. Så många tittar på det. Men då, det viktigaste då är att göra, då måste man skapa... Det man ska göra det är att inte digitalisera pengar, men digitalisera kontanter. Det är det man behöver. Man behöver digital cash. Vi behöver inte digital money. Och där tror jag många har tänkt lite galet. Det här är ett papper som det kom ut här i februari från Riksbanken. Det är från betalexperter som sitter inom enheten för betalningar. Där de börjar anse att en digital centralbankspeng kommer inte att kunna fungera offline och anonym på samma sätt som kontanter. Och det beror lite på att man är lite på man håller på att implementera en struktur där man digitaliserar i princip sedeln som man gör idag som ett anonymt värdeinstrument istället för att göra det som vi säger att gör inte det utan titta istället på att digitalisera hur kontanter fungerar. För det är det som är det väsentliga för att om centralbanken bara kommer med ännu en betalmedel som funkar online, ja, men då har vi Swish och då har vi kort och vi behöver inte dem till det. Men om det är kontanterna försvinner så är det kontanternas funktion som måste ersättas. Och då blir det väldigt viktigt att hitta ett nytt betalmedel som centralbanken kan stå bakom men som måste funka som kontanter och gärna fungera på digitala rälsar som de ser ut idag. Och det jag menar är att det ska vara någon typ av kontostruktur där man kan flytta pengar precis som idag så man inte behöver bygga om hela bankinfrastrukturen för någonting som heter digital centralbankspeng. Det kommer inte funka. Så jag tror de har rätt i att så som de själva har designat det så kommer det inte funka. De behöver vår typ av teknologi, men det går att göra det. Vi kommer ju visa det med Swish. Och det finns ju ingen skillnad att det är banksystemet som garanterar det eller om det är Riksbankens valuta som vi garanterar det. Det är ju bara en annan huvudman egentligen. Har du pengar, har du en fordran på Riksbanken. Har du pengar på banken, har du fordran på banken. Men teknologin är ju densamma. Så slutsats här då. Hur kommer vi betala i framtiden? Min framtidsspaning. Jo, jag tror den här betalprocessen som jag beskriver här i två steg. Det är det som är nyckeln till att ta betalningar hela vägen. Det är nästa generation inom digital betalning. För att när vi pratar hela världen ska gå digitalt, då måste vi få in den här robustheten i systemet. Att man kan göra mikrobetalningar också och kan göra dem i ett steg och sen steg två så flyttar vi pengar mellan kontorna. Den här processen bör delas i två steg. Och då får man betalningar både offline och privat. Den här fantastiska featuren att vi kan koppla ihop då, inte minst för centralbanksvaluta, att de helt plötsligt så kan de omedelbart vara interoperabel med alla andra betallösningar. Och det löses genom just den här tvåstegsprocessen.
Att använda, du har din betaltjänst och den funkar även utomlands. Det kommer bli möjligt och det är också en fantastisk tjänst. Ni kan ju bara tänka hur komplicerat skulle vara för den här indiska grönsakshandlaren att kunna lita på en betalning om man då i betalögonblicket ska hitta då via routing hela vägen till ett svenskt konto och sen routa tillbaka en signal och säga jo, det finns pengar. Istället för att göra då lite då som vi säger här istället, att man delar det i två steg. Då är det samma sak som han litar på, som grönsakshandlaren på Sergels torg. Så det är en riktigt spännande. Jag tror på e-kronan, den kommer komma, jag är helt övertygad. Men man måste tänka det inte som att man digitaliserar pengar eller då sedeln, utan man bör se det mer som en ny valuta man inför. Då kommer det gå ganska lätt att göra helt detta. Och sen måste då de här kontanterna finnas digitalt, antingen på appar i mobiler eller kort. Nu har jag babblat i 52 minuter och 29 sekunder, ser jag här på min klocka, och inga frågor, så att jag antar att jag gav ingen chans. Men jag hoppas, Josefin, att det fanns några frågor. Det har faktiskt inte kommit några frågor här i chatten. Det är då du ska säga, var det glasklart, ska du säga då? Liksom. Ja, det, vi kanske alla är chockade över hur det kommer att fungera att vi kommer på några frågor. Det är ju Josefin, att det här är vad vi ser är möjligt med vår teknologi, och det kan ju säkert finnas andra sätt, om man då säger, men vi tror att det finns stora fördelar att tänka i de här banorna, och det öppnar upp för en enkelhet att införa riksbanksvaluta, för att det är inget tekniskt problem egentligen, utan det är snarare egentligen lite policyproblem, och alltså, det är lite där det ligger som jag ser det. Och sen då just att koppla ihop betaltjänster över hela världen är fantastiskt, och just att få det inte vara beroende av nätet. Jag tror det är en enorm fördel. Och just när vi är i marknader som Indien, där är det, vi är ju Ericsson-land, så vi kan ju tycka att det är ett smalt problem. Det brukar ju funka, så det är väl inte så farligt. Men så är vi, alla länder är inte Ericsson-länder med den infrastrukturen. Så det här är ju verkligen en globalt erbjudande som vi har egentligen. Fast vi har börjat ju att titta på Sverige där det är väldigt lite kontanter, och sen Indien där man har ungefär 80% av betalningar i handeln är kontantbetalningar idag. Men så är det en pandemi på gång och folk vill inte använda kontanterna. Så just nu så går alla servrar i banksystemet på knäna eftersom de hinner inte med att svara i betalögonblicket om det finns pengar på kontot. Och det löser vi på ett elegant sätt genom att dela det i två steg. Då kan man lita på att man får betalt, och sen så kan ju den här betalningen ligga och marinera kanske i 5 minuter innan den trillar igenom så att pengarna kommer på kontot. Men betalningen funkar omedelbart och pengarna kommer, kanske med 5 minuters fördröjning, men det gör ingenting. Det är mycket värre som de har det idag, att man väntar i 20 sekunder och så blir man antingen nekad eller så kanske man ibland då får igenom sin betalning. Det skapar jättestor friktion i hela betalsystemet. Nu har det börjat trilla in frågor här. Så att... Ja, fantastiskt. Ja, den första frågan är från Sam. Jättefint koncept med Swish. Har vi någon uppdatering med Indien? Ja, vi är på gång med och talar. Alltså, vi har ju team, vi har 5 man i Indien som jobbar, och vi pratar med alla nivåer. Riksbanken, vi pratar med kommersiella banker, vi pratar med betaltjänster, vi pratar med de som jobbar med system för att digitalisera kort, och de som tar emot det. Så vi är lite överallt, och det kommer hända grejer. Jag är rätt övertygad om att vi får ett genombrott både i Sverige och även i Indien under detta året. Sen en rolig sak, och nu är jag inte Indien längre, men vi har en partner inom riksbanksvaluta, eCurrency heter de, och har jobbat mot riksbanker i väldigt många år. Och de har precis gått ut en pressrelease i Jamaica. Så har man tagit beslut att köra då med e-currencies lösning. Det kommer vara pilot i år och sen rulla ut nästa år. Och då är återigen då offline-lösningen kommer med all sannolikhet komma från oss, i och med att vi löser det för e-currencies sin implementation. Så att den kom in från sidan via vårt partnerskap. Men Jamaica är på gång, och jag har aldrig varit där, så det ska bli roligt att besöka Usain Bolts hemland om man får göra det.
Men Indien, vi är på gång och det kommer hända något i år. Kort svar på frågan. Spännande. Och så har Göran ställt en fråga. I inledningen nämndes tokens, maskera kortnummer. Kan du utvidga det? Berätta lite mer. Jag tror alltså det man gör det är att man utfärdar ett token kan vara liksom att du får token används på många sätt. Jag pratar om token att man har ett token som representerar ett värde. En token är egentligen bara som ett digitaliserat nummer, eller det är ett nummer egentligen som man representerar någonting digitalt, och det kan vara ett värde som en sedel kanske då, som jag pratade om ett tag, men det kan också vara att du har egentligen en möjlighet att istället för att du använder ditt kortnummer som du har på ditt kreditkort, så får du ett nummer som du använder bara en gång egentligen. Och det är det du använder för din betalning. Mest för att det kommer bli svårare att man säger att du lämnar inte ut ditt kortnummer, så du lämnar ut något maskerat egentligen liksom. Jag vet inte om det är... Jag försöker en typ av hålla... säkerhetslösning. Ja, lite så. Jag försöker hålla hela presentationen lite oteknisk. Och sen är det är inte riktigt min bakgård där heller, just eftersom jag inte är en betalexpert, utan vi är snarare tech-experter på hur... Hela vår approach i Crunch har alltid varit liksom hur löser man det här så att det funkar så bra som möjligt för människan? Och försöker lösa sådana här då teknologiska begränsningar, som till exempel varför måste man vara uppkopplad? Det är sånt vi går igång på i vårt bolag. Jag tror det går att googla en hel del på tokens, och jag tror man ska googla på host card emulation, HCE, bokstaven HCE, så kan man läsa en hel del om den typen av teknologi. Okej, då får vi testa det. Då har också Åsa ställt en fråga. Kommer det att krävas en speciell typ av telefon för att göra det här? Behövs det någon annan variant? Det kommer kunna funka på iOS. I Sverige har vi ju de flesta, hälften är väl iOS och hälften är Android, och det kommer funka på båda. Vi har till och med teknologi, för att i Indien är ett sånt land där är ju hälften av telefonerna såna här som kallas feature-telefoner. Det är de som inte har appar. Det är de här man spelade Snake på, om ni kommer ihåg de här Nokia-telefonerna. Nu kanske inte alla är från Nokia längre, men det är den typen av telefon. Och även där har vi möjlighet att använda vår teknologi. För det är halva indiska marknaden när det gäller befolkningen, som inte ännu har smartphones då, som har appar. Så även där funkar det. Vad bra. Och sen har Berit ställt en fråga. Hon tyckte det var väldigt intressant föredrag. Men hon undrar om när tror du att det skulle vara möjligt att införa en e-krona? Är det om 10 år eller längre eller kortare? Vad tror du? Alltså gör man det enkelt för sig, som jag säger att man gör det här som en valuta egentligen, så skulle man kunna införa en e-krona väldigt, väldigt snabbt. Jag tror... Det går alltså vi pratar inte alls 10 år. Vi kan inte vänta 10 år skulle jag vilja säga, för att vi har en situation i Sverige där Riksbanken själva målar upp ett scenario där kanske 2023 har de själva sagt att då kanske kontanterna är helt borta. Då behöver vi det här digitala alternativet. Så Riksbanken har allt att vinna på att göra något det här mycket, mycket snabbare. Men då måste man jobba med just att försöka återskapa kontanternas egenskaper digitalt. Och gör man det på rätt sätt så skulle man kunna... Det tar inte egentligen längre tid för dem att göra det än vad vi kommer nu göra i det projektet vi har med Swish. Det är egentligen bara en annan huvudman. Så de skulle kunna ha detta på plats precis som Bahamas om 1 år. Nu tror jag tyvärr det kommer ta längre tid, men det beror lite på att... jag anser att man är tyvärr inte riktigt på rätt spår. Och det kommer ta tid att vända skutan och komma tekniskt på rätt spår till, så därför tar det längre tid. Men Sverige har egentligen inte råd med den fördröjningen. Okej. Tack. Och sen har vi en sista fråga än så länge från Göran.
Vem ska administrera cash wallet, konton med mera? Det blir som en del av betaltjänsten, så att det här blir ju, vi tillhandahåller teknologin och vi handahåller också certifikaten för teknologin som gör att då våra digitala cash wallet fungerar. Vi ser oss själva ungefär som att du, antingen blir det att om vi tänker Swish-fallet här, att Swish väljer att alla har en digital cash wallet, samtliga. Det är ett sätt att göra det på. Eller så blir det att du får efterfråga den här funktionen, att det här är en add-on som du själv väljer att skaffa dig, på liknande sätt som du hade gått till Handelsbanken och sagt att jag vill ha ett Mastercard, så får du då, så hjälper då Handelsbanken att få ett Mastercard, ett kreditkort. Det här är egentligen, kan man se det som ett debitkort egentligen, som fast det lever digitalt egentligen. Så att, men den administrationen kommer att ske via betaltjänsterna. Vi ser inte att vi är en egen betaltjänst som jag sa, utan vår tjänst då, som man kan likna med att banken ger ut kort då, den kommer administreras av banken eller eventuellt direkt av betaltjänsten. Det beror lite på hur setupen är. Det handlar om vem som sköter kontot egentligen. Är det banken som i Swish-fallet som sköter kontot, så kommer det vara banken som ger ut korten också. Men är man lite som i ICA-banken, nu är det en bank där också, men de sköter hela det här systemet själv lite in-house, då är det de som administrerar det. Så det hänger lite på hur man själv är administrerad. Vem som har hand om själva... Vem har kontot, har också det här systerkontot som jag pratar om. Det här digital cash-kontot där all betalning debiteras mot. Det är den utgivande eller den issuern där som tar ansvaret. Och så tillhandahåller vi teknologin till dem. Mm. Tack. Nu kom det in en fråga till här från Åsa. Hur lång tid räknar ni med att komma i samarbetet med Swish under tävlingen med PTS? Det vill säga, tror du att det kommer vara tillgängligt inom kort? Ja, exakt. Vi har gjort så att tävlingsbidraget är skapat av oss och Swish gemensamt. Och sen ägs ju Swish och det administreras ju av deras medlemsbanker. Så att vi har spesat egentligen två faser som är så långt vi kan ta det. Egentligen själva, utan att bankerna egentligen kommer med. Vi vill gärna få med bankerna tidigt i hela processen, men vi har tagit det så långt. Och det är någonting vi skulle kunna klara här i år, jag skulle säga liksom kanske en bit in på nästa år. Sen måste ju bankerna med, eftersom de sköter, Swish är ju en betaltjänst, de är inte, har ju inte pengarna själva, utan det är ju deras medlemsbanker som har då kontorna, och därav så bör de ha också de här digitala cash-kontorna som jag pratar om, som är kopplade mot den digitala plånboken. Så att vi kan ta det ganska långt, och då jobbar man i vad som heter en sandbox-miljö eller en testmiljö. Och där kan vi jobba på ganska länge och visa att det här funkar. Men sen, och där man egentligen då bara simulerar bankens funktion, men sen måste det här kopplas mot bankinfrastrukturen där de är med i lösningen, absolut. Men där, så långt det steget ligger utanför kan man säga tävlingsbidraget. Intressant, spännande. Då får vi håller vi utkik. Ja. Ja. Nu har vi inga fler frågor här, så. Jag tänker kanske att vi får tacka dig så jättemycket. Nu kan vi inte applådera, så vi sitter så här. Men tack så jättemycket och jättebra och intressant information om framtiden, framtidsspaning. Så det är jättespännande att få sån här liten insyn vad som händer. Ja, tusen tack Josefin för att du tog kontakt och att vi fick möjlighet att presentera det här samman. Det var jättespännande, och som sagt, att få göra det på svenska. Det är inte vardag, så att det var roligt. Mm, bra för oss som får det på svenska också. Jättebra. Tack så mycket och tack alla som lyssnade.